fin stil. SH8282, moderniserad 2010. Den här fina stilen. Denna hiss är utrustad med tvåvägstalkommunikation dygnet runt. Om hissen stannar mellan två våningar håller nödsignalsknappen intryckt i cirka 10 sekunder. Jaha. Hej. Sven ner. Jaha, till botten. Bottenvåning. Mm. Varsågod. Denna hiss är utrustad med tvåvägstalkommunikation dygnet runt om hissen stannar mellan två våningar. Om hissen stannar mellan två våningar, håll nödsignalsknappen intryckt i cirka 10 sekunder så kommer uppkopplingen. Så kommer uppkopplingen mot larmcentral att ske. Den är byggd 1974 av Sundqvist, moderniserad 2010. Jättefin korg. That's it.